Då går vi in på utbildningsutskottets betänkande 18, fjärrundervisning och entreprenad, nya möjligheter för undervisning och studiehandledning på modersmål. Och här är första talare Maria Stockhaus, Moderaterna. Varsågod för anförande. Fru talman, jag tror att vi alla är överens om att den optimala undervisningssituationen för en elev är att ha en behörig, välutbildad lärare i ett fysiskt klassrum med sin klass. Men vad gör vi när det inte är möjligt? När det inte finns en behörig lärare på skolan? Det har vi löst genom att öppna upp för fjärrundervisning som lösning med en lärare som fysiskt finns på en annan skola och som har samma huvudman som arbetsgivare. Men om det inte finns en behörig lärare i ett visst ämne anställd hos huvudmannen, där kommer frågan om fjärrundervisning på entreprenad in som en möjlighet för skolhuvudmän att samarbeta och sälja tjänster till varandra. Fru talman, i Kramfors så finns ett gymnasium som heter Ådalsgymnasiet. Och jag vet att de, efter att vi har fattat beslut om fjärrundervisning på entreprenad för men när det gäller modersmål och studiehandledning kommer att andas ut. För nu slipper de trotsa lagen för att kunna ge alla elever den undervisning de har rätt till. Tack vare Alliansens ingripande när frågan om fjärrundervisning sist var uppe till diskussion och vi fick till ett tillkännagivande om utredning kring möjligheter till entreprenad, så blir det nu möjligt för Ådalsgymnasiet att lagligt erbjuda modersmålsundervisning och studiehandledning till sina elever. De har ett avtal med Uppsala kommun som levererar de här tjänsterna med fjärrundervisning. Utan den här möjligheten så hade de här eleverna varit helt utan både studiehandledning och modersmålsundervisning, eftersom det inte finns modersmålslärare i Kramfors i de 13 språk som eleverna har på gymnasiet. För mig är det väldigt svårt faktiskt att förstå den skepsis och den rädsla som verkar finnas när det gäller att utnyttja modern teknik i skolan. Det finns utmaningar, det är inget att sticka under stol med. Inte minst har vi en lärarkår som behöver mycket utbildning och fortbildning och samarbete för att kunna hantera de här verktygen. Men att i Sverige, ett av världens mest digitaliserade länder, försöka begränsa möjligheterna till att använda modern teknik för att ge alla elever den undervisning de har rätt till, det ter sig väldigt märkligt. Fru talman, vi har lärarbrist i Sverige redan nu. Och den märks överallt och värre kommer det att bli innan det blir bättre. Och det är väldigt tråkigt och det tror jag vi alla delar en viss oro för här inne. I det läget så måste vi låta rektorer och lärare vara kreativa för att säkerställa en likvärdig skola av hög kvalitet i hela landet. Modersmålslärare är en brist i hela landet och den möjlighet som nu öppnas till fjärrundervisning på entreprenad kommer att föra med sig att fler elever kan få del av modersmålsundervisning och studiehandledning, något som forskningen tydligt visar är viktigt för elevernas utveckling och resultat. Fru talman, det jag inte förstår är att regeringspartierna tillsammans med Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet inte vill gå längre. Alliansen har i sin följdmotion föreslagit att öppna upp för en fjärrundervisning på försök i andra ämnen på entreprenad. Det pågår en utredning, men i väntan på att den blir klar tycker vi att det är rimligt att öppna upp för just en försöksverksamhet. Vår prioritet är eleverna och deras rätt till undervisning av en behörig lärare. Finns det ingen lärare på skolan som är behörig eller hos huvudmannen, så anser vi att det är ett mycket bättre alternativ att skolan utnyttjar möjligheten till fjärrundervisning, oavsett om det sker med huvudmannens egna lärare eller om man väljer att lösa det via entreprenad med en annan huvudmans lärare. Vad är alternativet, kan man ju fråga sig? Ja, huvudmannen måste ju lösa undervisningen för eleverna, och då är ju den andra lösningen att eleverna undervisas av en obehörig lärare. Det tror vi inom Alliansen är en sämre lösning för eleverna. Vi litar på att rektorer tillsammans med sina lärare har elevernas bästa för ögonen och att vi behöver ge dem de verktyg som är nödvändiga för att alla elever ska ges en undervisning av hög kvalitet. Ett viktigt verktyg för att säkerställa just det är möjligheten till fjärrundervisning på entreprenad i flera ämnen än bara modersmålsundervisning och studiehandledning.
Med det vill jag yrka bifall till reservation nummer 2 som hela alliansen har ställt sig bakom. Tack för det. Då är nästa talare Stefan Jakobsson, Sverigedemokraterna. Varsågod för anförande. Fru talman, jag ska börja med att berätta att Sverigedemokraterna ställer sig bakom reservation nummer 1, som vi har lagt i det här fallet. Vi yrkar inte avslag på själva fjärrundervisningen, fru talman, utan vi yrkar avslag på just modersmålet. Sverigedemokraterna är emot delar av modersmålet, att det finns i Sverige idag, och då skulle vi inte kunna rösta igenom det här. Det känns ju lite som att gå emot vår egen politik. Utan vi vill lägga ner modersmålsundervisningen utan de nationella målen och använda dessa lärare istället i vår förberedelseskola. Fjärrundervisning i sparsamma former kan vara överlevnaden framförallt för glesbygden, som Maria Stockhaus här berättade förut, i specifika ämnen, men inte alla, fru talman. Vi är inte heller någonting emot att kommuner hjälper varandra gränser. Detta ser vi som en möjlighet. Men Lagrådet har varit väldigt tydliga i detta förslag, att det här förslaget kan inte ligga till grund för att stifta lag. Och därigenom så vill vi backa tillbaka och göra rätt. Inte som regeringen gör nu, där det är fort och fel och på 3 veckor ska saker ut och komma tillbaka i förhoppning om att det ska bli på ett bra sätt gjort. Det tycker inte Sverigedemokraterna är ett korrekt sätt. Det är en paniklösning istället för ett genomtänkt förslag. Sverigedemokraterna har som sagt valt en annan väg. Av de 70 000 skolbarn, de nyanlända som kom förra året 2015, så är mer än 60% 12 år, fru talman. Då anser vi att då kan man troligtvis sitt hemspråk och behöver istället fokusera på svenska, som är nyckeln för att komma in i arbetslivet i Sverige. Därför föreslår vi istället en förberedelseskola. En skola där de nyanlända barnen går tills de är kognitivt och språkligt redo att kliva in i det svenska klassrummet. Inte som idag, där ungefär 5000 förberedelseklasser godtyckligt, eftersom det finns ingen läroplan idag ens för de nyanlända barnen, gör som de själva vill och kastar in barnen i den hastigheten de finner vara lämpligt. Detta anser vi vara helt fel. Det blir ett misslyckande för den nyanlända eleven. Det blir ett misslyckande för klassen som ska ta emot eleven. Och det blir ett misslyckande för den mottagande läraren. Man kan inte ge tillräcklig undervisning till de befintliga och de nyanlända. Motargument mot det här förslaget, det brukar ju vara att man ska integreras tidigt. Och när man inte förstår vad som sägs, fru talman, eller förstår vad som görs, så integreras man heller inte på ett bra sätt. Jag tar ett exempel som är ganska aktuellt just nu, då det pågår EM i fotboll. Det hade nog säkert varit jättekul för en division 7-spelare att få komma in och träna med landslaget. Men jag är tveksam på om personen i fallet hade lärt sig speciellt mycket på den träningen. Och framförallt så tar han eller hon upp väldigt mycket tid för tränaren eller specialtränaren och för de andra spelarna att ge möjlighet att utvecklas. Tar man nu in 5 spelare permanent utan någon som helst förberedelse som inte klarar kraven, men man behåller målet, fru talman, på att man ska vinna EM-fotboll. Det säger sig självt att det inte kommer att fungera på ett bra sätt. Det är mycket bättre att man tränar på den nivån där man är och hela tiden strävar för att nå uppåt. Jag hade en träff med lite kollegor i Farsta förra veckan, fru talman. Verkligheten, som de beskrev den, den består av ibland dåliga rektorer, ibland elever som är stökiga, ibland föräldrar som bråkar och håller på. Men så har vardagen sett ut under många, många år. Det är inget konstigt, fru talman, men det lärarlaget var rädda för just nu, det var att lärarlaget har alltid varit räddningen. Man har alltid kunnat luta sig tillbaka mot lärarlaget. Men nu, fru talman, orkar man inte ens hjälpa varandra. Man simmar för att själv hålla sig vid ytan. Man drunknar med alla uppgifter som kastas på en hela tiden. Tyvärr så har alla dessa 3 valt att söka jobb utanför den svenska skolan idag. Därför man tittar på att arbetsmiljön är inte som den ska vara. Karriärstegen är nästan till obefintlig. Och omkring personalen är uppsagd och försvunnen för länge. Det finns snart inga kuratorer, studie- och yrkesvägledare, skolsköterskor, omkring personal som kan hjälpa dem. Det är ganska enkelt egentligen att elever som mår bra presterar också mycket bra. Och om de känner att de klarar av uppgiften så kommer de också lägga manken till. Så därför måste vi höja förväntningarna på eleverna, vad vi förväntar oss utav dem. Vår svenska förberedelseskola som vi vill ge för våra nyanlända, den innehåller en läroplan, fru talman, för att ge en likvärdighet över hela Sverige.
där vi använder modersmålslärarna och deras kunskap. Vi pratar alltså 5-6 000 extra lärare, fru talman, som vi kan stoppa in i det svenska skolsystemet. Det är också viktigt med ett samarbete tidigt. När det här tidiga samarbetet går in i klassrummet, men där den befintliga läraren, fru talman, har det sista ordet. Där man kan stötta och hjälpa eleven i få tillfällen i början och sen öka det på vart efter. Det måste självklart finnas ett digitalt test, fru talman, där de här nyanlända eleverna får göra ett test över hela Sverige för att det ska råda likvärdighet. Inte ett manuellt test idag som, fru talman, kan ta ända upp till 8 timmar. Det som krävs är en bättre arbetsro och det kommer också leda till förbättrade studieresultat. Detta tror vi att en förberedelseskola kan göra, fru talman. Det sker också ett nära samarbete efter skoltid, fru talman, med förberedelseskolan som då kallas resurscentrum, där eleverna kan komma tillbaka på eftermiddagen för stöttning när de precis har klivit in i det svenska skolsystemet. Det är en brygga och det är en trygghet. Med detta, fru talman, så skulle jag vilja önska mina kollegor och alla i svenska folket sitter och tittar på en skön sommar. Tack. Tack för det. Och på Stefan Jakobssons anförande har replik begärts av Maria Stackhaus, Moderaterna. Varsågod. Jag hade trodde att den här debatten skulle handla om fjärrundervisning och det var inte så mycket om fjärrundervisningen i Stefan Jakobssons anförande. Men jag vill ändå ta replik på just den delen som handlade om det. Och det är ju så att vi vet ju att ni inte vill bifalla det här med studieanledning i modersmål eftersom ni inte tycker att det ska finnas, trots att forskningen är väldigt tydlig med att det är vad eleverna behöver för att klara både sitt modersmål och svenskan. Om man läser er budgetmotion så är det väldigt tydligt att ni vill lägga pengar på att värna byskolor. Och för just byskolorna så är lärarbristen ett faktum och legitimationsreformen har också skärpt upp kraven när det gäller vilka lärare som behöriga att undervisa. Och därför så undrar jag varför Stefan Jakobsson och Sverigedemokraterna väljer att inte stödja Alliansens följdmotion om en försöksverksamhet i andra ämnen på en fjärrundervisning på entreprenad. Vad har ni för förslag att på kort sikt säkerställa att de elever som går i de här byskolorna som ni säger är värna, att de ska få undervisning i alla ämnen av behöriga lärare? Tack för det, Stefan Jakobsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Maria för frågan. Ja, vi först ska vi titta på forskning. Forskning är all ära. Alla som har någonsin tittat på forskning vet om att forskning, det kan man liksom luta lite mot när man själv känner för det. En del forskning den stödjer den här förslag, medan andra forskning inte stödjer. Det finns en dansk forskning för några år sedan som visar motsatt effekt. Ja, vi är definitivt för att byskolorna ska klara av sig. Och vi ser i dagsläget att många små skolor läggs ner av kommunerna, därför att de är ju kommunalt styrda. Och det tycker vi inte om. Vi gör allting. Vi har till och med satsat ett stimulansbidrag på 300 miljoner där vi har stoppat in förstöttning just för byskolorna. Jag har ingenting emot de här sakerna som Moderaterna har föreslagit. Absolut inte. Eller som Alliansen har föreslagit för att vara korrekt. Men jag ser inte att det här bör genomdrivas för snabbt. Däremot, om nu Alliansen menar allvar, fru talman, så är jag den första pragmatiska politiker som sätter mig ner och tar en kopp kaffe med er, där ni får berätta vad ni tänker med era förslag. Tack för det. Maria Stackhaus, varsågod. Ja, det här med byskolor har ju tyvärr blivit en del av regionalpolitik. Och jag kan förstå att man ute på mindre orter är väldigt mån om att ha kvar sin skola, för annars är det svårt att den här bygden överlever. Men vi kan ju inte riskera elevers utbildning och kvaliteten på undervisningen av regionalpolitiska skäl. Och jag hör inte att Stefan Jakobsson har något som helst konkret förslag på hur alla elever som går i de här byskolorna som ni säger är värna ska kunna undervisas av behöriga, välutbildade lärare i höst. Tack för det, Stefan Jakobsson. Slutreplik, varsågod. Tack så mycket. Då ska jag gå vidare i mitt anförande när jag pratar om just de sakerna. Om vi ser till att vi får en bra arbetsmiljö för lärarna, där vi inför till exempel jourklasser där de barn som inte klarar av klassrummet inte behöver vistas där. När vi ser till att vi inför en riktig karriärstege och när vi ser till att de kringpersonalen som kommunerna sedan kommunaliseringen har valt att säga upp, när de personerna kommer tillbaka till den svenska skolan, då har vi också, det finns alla siffror, men vi säger 50 000 så tror jag vi är ganska överens.
lärare som jobbar ute i näringslivet idag som är beredda att komma tillbaka och kliva in i den svenska skolan om de får de arbetsmöjligheterna som jag precis räknade upp. Där har vi en lösning att få tillbaka lärare. Och de lärarna har också jobbat förhoppningsvis i arbetslivet i några år, i näringslivet, vilket gör att man kan ta tillbaka sig med den konkreta praktiska kunskapen som eleverna behöver. Och på så sätt, så de lärarna kan också ställa förväntningar, för de har levt i verkligheten och vet också eleverna om. Tack så mycket. Tack för det. Då var detta replikskiftet avslutat och vi återgår till talarlistan. Då är nästa talare Daniel Riazat, Vänsterpartiet. Varsågod för anförande. Tack så mycket, fru talman. Det har länge rått brist på modersmålslärare och studiehandledare. Detta har inneburit svårigheter att erbjuda elever den undervisning som de har rätt till. Mot denna bakgrund så välkomnar vi regeringens proposition om förslag om att modersmålsundervisning och studiehandledning på modersmålet ska få överlämnas på entreprenad till en annan huvudman, samt att detta även ska få gälla för modersmålsundervisning och studiehandledning genom fjärrundervisning. Vi vill dock betona att detta måste göras ytterligare ansträngningar för att förbättra